Välkomna till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistic som arbetar för att stötta din resa till ett liv i balans. Mitt namn är Sofia Mellström och jag är produktutbildningschef på Holistic. I dagens avsnitt har jag med mig Maja Ståhl som arbetar som utbildare och näringsterapeut här på Holistic. I dagens avsnitt så kommer vi prata om diagnoserna som blir allt vanligare hos kvinnor, nämligen endometrios, PCOS och HA. Maja delar sin egen resa med läkning av endometrios. Vi reder ut vad de olika sjukdomarna innebär och pratar om vad vi kan göra för att läka besvären. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare, men vi kan bidra med livstidsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Med det sagt så sätter vi igång. Hej Maja! Hej! Hjärtligt välkommen! Tack så mycket. Många känner säkert igen dig och din röst. Jag slänger mig in här i temat, vad är endometrios? Endometrios innebär ju att de här cellerna som bildar livmoderslemhinnan har spridit sig till andra delar av kroppen. Och mm. implanteras på liksom äggstockar till exempel och kommer liksom ut i bukhålan och kan sätta sig på äggstockar, urinblåsan, rektum, alltså ändtarmen blir det ju. Mm. Och liksom de organen som ligger där mm. och orsakar väldigt mycket smärta och mm. ibland även infertilitet. Men samtidigt så vill jag säga att de flesta med endometrios ändå får barn. Men det är vanligare att man får barn via IVF om man har endometrios. Okej, så ganska allvarlig följd av det helt enkelt då? Ja. kan det bli. Mm. Finns det några andra symptom som inte du led av, men som kan vara vanliga just bland personer med, med endometrios? Mm. Eh, just att man har väldigt ont vid mens. Jag hade ju inte så ont vid mens sen. Jag hade ju ont, väldigt ont alltså när jag inte hade mens. Mm. Eh, men de flesta har ju ont vid mens och sen att man har väldigt riklig mens. Eh, och sen också att man kan vara väldigt trött och liksom Eh, nästan har lite sjukdomskänsla kan vissa få. Mm. Jag har också ett fall jag varit med om där man har feber vid mens till exempel. Oj, ja. Så det är ju inte så roligt. Och sen, Vissa har också ont när de har sex eller när de tömmer tarmen eller kissar och så. Mm. Eh, beroende liksom på vart endometriosen sitter någonstans. Just det. det är också vanligt med alltså, minskad livskvalitet och depression. Är också vanligt. Oj, ganska allvarliga symptom ju. Mm. Mm. Idag Lider inte du av endometrios längre? Vad gjorde du för att läka? Det här är ju en ganska lång historia, därför att när jag väl fick reda på att jag hade det här, mm. då fick jag göra en så kallad titthålsoperation. Okej. Okay. Då går de in och liksom plockar bort det som har hamnat fel. Så I mitt fall så hade det blivit blodsysta på ena äggstocken som de amen, tog bort. Då. Mm. Och så hade jag också lite härdar, för man kan få så här härdar liksom, när immunförsvaret försöker göra sig av med det här som hamnat fel. Okay. Så kan det bli ärrbildningar och härdar och så vidare. Okay. Så det tog de liksom bort. Och sen efter operationen då fick jag p-piller mm. för att liksom skjuta upp mensen. Så det var för att varje gång du har mens så kommer du även få som en liten mens där endometriosen sitter. Liksom. Okay. Därför att endometrios är ju liksom celler som hamnat fel. Mm. Och själva mensen i sig är ju livmoderslemhinnan mm. som blöder ut. Så att det här är viktigt att förstå för att själva liksom livmoderslemhinnan som alltså är mens mm. som blöder ut varje månad. Mm. Den innehåller ju de här mm. Och... Eh, då kan de cellerna liksom hamna på fel ställen, alltså inte bara i limoden utan mm. liksom komma ut i bukhålan och ja, fastna på ägg, eh, stockarna och eh, olika delar liksom i, i de här eh, organen som ligger nära där. Mm. Så att det tog de bort då då. och sen fick jag p-piller som gjorde att jag kunde skjuta upp mensen. För varje gång man har mäns så blir det som en liten minimens där man har endometrios. Liksom. Så du liksom fyller på där? Ja, på det liksom fylls på och det är därför mm. det kan bli som, äh, som blodfyllda syster till exempel. Då. Mm. Så jag kunde ju gå utan mens i flera månader och så via, med hjälp av de här p då. Mm. Äh, men sen så efter några år då, så vi, blev jag mer och mer intresserad av funktionsmedicin och liksom, äh, helhetshälsa och sådär. Mm. Så då kom jag i kontakt med en, en kurs då, som jag gick som handlade om progesteronkräm faktiskt. Mm. Och Då slutade jag med p pillerna och tog istället progesteronkräm för det skulle vara bra vid endometrios. Mm. Och Det hjälpte ju för att jag, jag fick ju inte... Alltså, eh, jag hade ju inte längre smärtor när jag började med mm. Och Jag hade egentligen inte heller smärtor när jag började med p-piller heller. Så att jag vet ju inte vad, exakt vad som har hjälpt, men mm. i normala fall så brukar man ju få tillbaka sina besvär när man slutar med p pillerna liksom. mm. Men det fick ju inte jag. Utan det hjälpte med progesteronkrämen. Sen så gick det några år så stod jag bort även den och ändå har jag liksom inte fortfarande inte haft ont. Och det har, ju gått, liksom mer än, ja, det har gått tio år nu. Mm. Och nu har du en mer normal mensvärk? Ja men exakt, inellan. jag har inte ens mensvärk faktiskt i regel. Mm. Men sen är det ju också det att samband med att jag gick över då till progesteronkräm och sådär så la jag om min livsstil också. Mm. Så att jag gick ju över till antiinflammatorisk kost. Eh, vilket innebär att jag först då tog bort socker från kosten och jag tog bort gluten. Mm. Och Sen tog jag även bort mejeriprodukter. För jag gjorde ett matintoleranstest på mig själv mm. som visade då att jag hade antikroppar mot det här. Så då tog jag bort det och efter det så alltså jag känner jag att det har hjälpt mig jättemycket med mm. magen inte minst. Och hade ju även hypotyreos som jag har blivit läkt från också. då. Och hypotyreos eh, är? Ja, Det är autoimmun sköldkörtelsjukdom. Mm. Och det hjälpte då med att ställa om kosten då menar du? Ja, det gjorde det. Mm, det låter ju faktiskt ganska fantastiskt att med ändå ganska små medel få bukt med det. Mm. Det är inte vegetarisk kost, utan du äter animalisk också. utan Du har uteslutit gluten, socker och mejeriprodukter, beskrev du. Ja, men exakt. Mm. I mitt fall var det ju det. Men sen jobbar ju jag med klienter också och jag märker ju på mina kunder då att de flesta mår bättre av att ta bort det här. Mm. Det blir ju som en så kallad antiinflammatorisk kost. Mm, just det. Men sen för att veta vad just du liksom mår bäst på så är det ju ett matintoleranstest. Som är det bästa skulle jag säga. Mm. Men du pratar också om liksom, lite livsstilen där eh, och det är ju inte bara kosten utan eh, det, det handlar ju om så mycket mer. Eh, lite ta hand om sig själv. Eh, en, en lagom vardag så att säga, eller? Ja precis, absolut att man tar hand om sömnen, stressar mm. ner och allt det där. Liksom. Men också tillskott har med en del också. Mm. Eh, mycket det här med magnesium, zink. Mm. B6 till exempel, som är bra för hormonell balans. Vi ska komma in på något lite allvarligare också. Och, eh, du har ju haft någonting som heter lungkollaps. Mm. Och det här har en koppling till menstruationscykeln, är det så? Ja, det, det finns faktiskt en koppling mellan endometrios och lungkollapser hos kvinnor. Då. Mm. Det är ganska ovanligt, men jag har ju förstått så här i efterhand att det måste vara så kallad lungendometrios jag faktiskt hade. Mm. Därför att i, mina, ja, i min ungdom, då. Mm. första gången jag var 18 år så fick jag lungkollaps. Vad hände då? Ja, det som hände, liksom, det kallas för spontan lungkollaps. Mm. Alltså det var ju inte liksom att någon högg mig eller något, utan Mm. Det bara spontant så här kollapsa. Eh, Och det, det som jag fick klara för mig då, när det hände, det var att en lungblåsa sprack så att luft liksom läckte ut till lungsäcken. Mm. Och lungsäcken omsluter lungan och mm. där ska det egentligen vara vakuum. Men mm. om det då eh, spricker så att det kommer ut luft i lungsäcken, då kommer det här vakuumet förstöras. Mm. Eh, och då kommer lungan liksom åka upp, så här. alltså mm. kollapsa. Mer eller mindre. Och då får du helt enkelt ingen luft? Jo det får jag ju för att det, ju, mm. det drabbar liksom bara ena lungan, ah, okay. höger lunga. Då. Mm. Eh, och det här är lite intressant för att jag tror det var 90 av alla eh, som får det här med lungproblemet som har endometrios. Mm. Eh, då drabbas det liksom på höger sida. Mm. Och Man tror då att faktiskt att de här alltså endometricellerna eller, eller då, mm. har liksom kommit ända till lungan och då påverkar där negativt. Så att det är det det beror på. Liksom. De har förflyttat sig alltså ända från livmodern ja. upp till lungan? Precis, som man vet, det finns olika teorier hur det här går till. Då. Mm. Men man har ju sett liksom, eh, på röntgen och så, så kan man se så här, liksom, om man har mycket endometrios i lungorna så syns det. Så det kan vara cystor även i lungorna och så där, liksom. mm. Hur vanligt är endometrios? Alltså själva endometrios, det är ganska vanligt. Just det här med lungendometrios är ovanligt, mm. men endometrios i sig, det är ju minst 10 av världens kvinnor som drabbas av det. Så det är ganska vanligt. Mm. Och Sen är ju mörkertalet stort med, därför att eh, det är ju långt ifrån alla som vet om att de har det. Nej, precis. Och det tar också i regel, jag tror det är minst fem år eller något sånt där, eh, tills man får sin diagnos. Så Många går ju runt i flera år och förstår inte varför de har ont. Nej. Och hur ska man få en diagnos då? Kan man, kan man vända sig till någon eh, när man misstänker det här? Ja, jag tycker man ska söka upp en gynekolog så att de kan göra eh, vaginalt ultraljud. Det var mm. så jag fick reda på att jag hade det. Mm. Men eh, jag fick ju reda på det eftersom att jag hade den här systan mm. som sågs i det här eh, ultraljudet. Liksom. Mm. Men om man inte har en cysta, för man kan ju ha endometrios utan systor. Då ser man ju inte Nej. någonting. Då, då måste man göra en tittosoperation för att se det. egentligen. Så jag fick ju diagnosen efter min operation därför att då kunde de plocka ut lite endometriosvävnad mm. och liksom se att det verkligen var det. Men du, hur uppstår egentligen endometrios? Kan man liksom sammankoppla det här med någonting? Ja, alltså, det finns ju flera teorier. På hur det här uppstår. Det är ju ingen som riktigt vet. Det man vet är ju att det är mycket inflammation involverad. Mm. Det är mycket oxidativ stress. Därför att när immunförsvaret försöker göra sig av med det här, liksom som hamnat fel då, så blir det som en inflammation och då bildas mycket alltså fria radikaler som är oxidativ mm. stress då. Så att kvinnor med endometrios, de behöver ju mer antioxidanter av den anledningen. Mm. Sen så, men alltså själva liksom hur det rent fysiskt går till så att du får endometrios, det, det är ju lite oklart då, men det finns en teori som är ganska stark och det är att man har så kallad retrograd menstruation. Alltså att mensen liksom går via äggledarna in i bukhålan då, mm. till äggstockar och så vidare. Och det är inte inte den vanliga vägen eller rätta vägen, eller vad ska man säga? Nej men alltså alla kvinnor, har, eller de flesta kvinnor faktiskt, har lite retrograd menstruation. Liksom. Mm. Men det, flesta, eller det mesta in ju ut andra vägen såklart, mm. så att det kommer ut. Mm. Men problemet vid endometrios är också att, alltså även om du, du kan ha retrograd menstruation utan att få endometrios, mm. men eh, man tror att det är en kombination av det och att immunförsvaret liksom, inte riktigt klarar av att göra sig av med det som hamnat fel. typ. Men sen finns det också andra teorier. Till exempel att celler kan ändras mm. av hormoner och sådär. Så inom sjukvården och så, eller även inom funktionsmedicinen, så tror man ju mycket på det här med att östrogen ökar risken för endometrios. Sen måste ju vi kvinnor ha östrogen, men alltså, man har väldigt mycket östrogen. Mm. Och för mycket östrogen, det kan man få då till exempel genom p-piller, eller? Ja, alltså det är ju kanske en faktor, men jag skulle inte säga att p-piller ger endometrios. Liksom. Men däremot, alltså eh, generellt, alltså att få i sig mycket miljögifter, få i sig för lite näringsämnen som behövs för progesteron. Mm. Alltså för att vi ska ju ha en balans mellan östrogen och progesteron. Mm. Eh, så att efter ägglossningen så får vi progesteronbildning. Mm. Och då behövs det ju vissa näringsämnen som till exempel B6, zink, mm. E-vitamin och sådär för att bilda progesteron. Mm. Och även stress och liksom, eh, osunda hälsovanor och sådär gör att man får mindre progesteron. Mm. Du gjorde ju din resa, din, ditt tillfrisknande, eh, genom att ställa om livsstilen. Om du skulle ge några rekommendationer till de som nu eh, misstänker att de har endometriose även om de inte har blivit diagnostiserade. för Det var ju lite, tog ju ganska lång tid då, som du beskrev det. Har du några tips och råd? Hur kan man stötta det här själv? Mm, alltså själv, först och främst så eftersom det är en sjukdom så ska man ju ta kontakt med vården också, mm. tycker jag. Absolut. Men vi tycker att antiinflammatorisk kost är väldigt viktigt. Även att se över sin maget tarmhälsa. Mm. Därför att Väldigt väldigt många kvinnor med endometrios har också problem med magen. Mm. Och det är faktiskt fyra gånger vanligare att man har matintoleranser när man har endometrios. Så att livsstilen, alltså vad du äter, antiinflammatorisk kost är väldigt viktigt. Mm. Har du några tips eller råd för kosttillskott som man skulle kunna rekommendera just för endometrios? Ja, jag tycker zink, magnesium och vitamin B6 är viktiga. Mm. Därför att de hjälper till med den här balansen mellan östrogen och progesteron. Just det. Sen också har man sett att kvinnor med endometrios, de har ju generellt liksom brist på näringsämnen, alltså vitamin, och mineraler och så. Men också brist på antioxidanter. Och när du säger antioxidanter, vad menar du då? Vad är antioxidanter? Och kan vi ge namn på några? Mm. Vissa antioxidanter är vitaminer mm. och vissa är mineraler till exempel. Så att eh, Zink och selen är antioxidanter. Mm. E-vitamin och C-vitamin till exempel är också antioxidanter. Och de, I kroppen så bildas det ju hela tiden oxidativ stress. Mm. Alltså av, av att vi förbränner maten eh, eller om vi liksom tar hand om någon infektion eller så. Eller om mm. vi har inflammation, då bildas oxidativ stress. Även om vi får i och cigarettrök eller gifter och sådär, mm. så ökar oxidativ stress. Och då bildas så kallade fria radikaler och de här fria radikalerna neutraliseras av antioxidanter. Just det. Som till exempel vitaminer, mineraler, men också ämnen som finns i, i växter och alltså de här färgerna liksom mm. i bär och frukter och, och grönsaker och så. Mm. Och det man sett också det är att kvinnor med endometrios har ju oftast brist på de här Ja, men de här näringsämnena. Mm. Om vi backar tillbaka där, så öppnade du upp och började med just zink, magnesium och vitamin B6 som tre viktiga hörnstenar. Och Vi har ju faktiskt produkten balans som innehåller just de här mineralerna och mm. vitaminerna. Så det är ju ett bra tips, tänker jag. Ja, absolut. Fem balans är för kvinnor i fertil ålder och för en hormonell balans. Den innehåller magnesium, vitamin B6, vitamin E, zink, Don Quai och Damiana. Och vi rekommenderar att man tar två kapslar till morgonen och två till kvällen. Vi tar oss vidare till nästa diagnos, nämligen HA säger jag först och det står för hypotalamisk amenore. Men det ska vi inte säga. Vi säger HA så vet vi vad vi menar. Men Maja, berätta gärna med dina ord. Vad är det för någonting? Ja, det innebär att hypotalamus som är en, en körtel i hjärnan. Mm. Det är den som reglerar ägglossning bland annat. Så den säger liksom till äggstockarna att nu får ni Eh, mogna fram några ägg här som, som kan ägglossa. Mm. Men när du har HA då, då känner liksom kroppen av att nu är du alldeles för stressad eller du har näringsbrist eller energibrist som gör att eh, vi faktiskt inte vill ägglossa. Mm. För att skulle du bli gravid så blir det liksom alldeles för vanskligt. Mm. Eh, och så då så kommer inte hypotalamus säga till äggstockarna att, att ägglossa helt enkelt. Och då avstannar liksom Ja, men äggmognaden och därmed också produktionen av östrogen i äggstockarna. Nu sa du ju lite här vad det kanske kunde bero på eller kan utveckla vad du tror att det kan bero på att man, att man drabbas av det här? Ja men stress i alla former. Liksom. Mm. Det kan ju vara både fysisk och psykisk stress. Mm. Och sen även det här, mycket det här med undervikt, liksom, att man äter för lite och rör på sig för mycket. Mm. Så att för mycket fysisk aktivitet, men det klassiska är ju liksom elitidrottande kvinnor eller kvinnor med anorexi till exempel. Då stängs ju menscykeln liksom av. Just det. Så om jag frågar då hur vanligt det är, för du, du nämner stress. Många, många stressar, ju, det är ju ganska vanligt. Det är inte så att när jag stressar lite vanligt så det till vardags att, att det här händer, utan det är, det är mer en utbredd stress vi pratar om? Ja, precis. Och kanske också att man har en kombination av de här olika faktorerna. Liksom. Mm. Är det några andra symtom än, än just utebliven mens som är specifikt för, för HA? Ja, alltså man, egentligen så är det ju utebliven ägglossning mm. eh, som gör att man då inte får mens. Mm. Det som händer ju. Mm. Och Med det så följer ju liksom att man får en östrogenbrist och även en progesteronbrist. För mm. att Har du inte ägglossning så får du liksom inte progesteron heller. Så det här kan ju ge lite olika symptom som till exempel att man har låg sexlust, man blir väldigt torr, mm. alltså både i slemhinnorna och i huden kan man bli torr. Man åldras fortare. Man får ju lättare benskörhet till exempel och all allting som hänger ihop med östrogen och sådär. Mm. Med lågt östrogen. Och även lågt progesteron, för progesteron är också viktigt för att vi ska sova bra, mm. för att vi ska kunna bilda bra med signalsubstanser och så. Men du, alltså många tycker det är ganska skönt att slippa ha mens. Så spelar det så stor roll då, egentligen? Eller? Jo, men alltså, med tanke på att du får en, en brist på de här hormonerna, östrogen liksom, och progesteron, så påverkar det ju jättemycket saker i kroppen negativt. Mm. Som jag var inne på nyss, med benskörhet och liksom, att man åldras fortare och så vidare. Mm. Alltså, det liknar ju nästan att man går in i klimakteriet, på ett sätt, fast väldigt tidigt. Det är lite av ett varningstecken faktiskt. Ja, och det visar ju också att alltså, menscykeln är ju också en... Eh, alltså, den ger ju en indikation på hur du mår i övrigt. Liksom. Så har du ingen mens, det är ju ett sätt för kroppen att tala om att hallå, det är något som är fel här. Mm. Vi pratade ju tidigare om att du hade då eh, ja, försökt läka ut endometriosen eh, eller hjälpt till att läka ut endometriosen. Kan man göra någonting för att läka ut HA wow, själv? Absolut, där gäller det ju mycket det här med att äta mer näring alltså. Att få mm. i sig bra med proteiner, bra fetter och liksom bra kolhydrater och så, så att man inte svälter sig själv för det första. Mm. Och gärna tillskott, man kan ju behöva multivitamin, multimineral, kanske även omega-3 och D-vitamin. Men D-vitamin är ju bra att kolla upp om man har brist på det. Mm. De där liksom lite hörnstenarna kommer vi tillbaka till med Omega-3 och det är D-vitamin. Det är mineralerna magnesium och B-komplex, zink också. Vi är tillbaka ja, till dem. Absolut. Mm. Men sen är det också det här med att jag menar, varför har just du HA? Du mm. får ju gå till botten med alltså grundproblemet för just dig där. Mm. Om det är stress, då får du liksom, ja, men, se över din stress. Mm. Är det överträning, så se över din träning och så vidare. Och är det kosten, så får att jobba med den. Så att mm. man måste alltid gå till sitt individuella grundproblem. Om vi lämnar HA lite grann så har vi ytterligare en diagnos och den har förkortningen PCOS. Vill du berätta vad det står för och vad det är för någonting? PCOS, det står ju för polycystiskt ovariesyndrom. Det innebär att man har alltså polycystiska ovarier och det är att man har halvmogna ägg i sina äggstockar. Oj, okej. Okay. Det är liksom att äggstockarna, de försöker att ägglossa. Mm. Och det som sker naturligt då när man ska ägglossa, det är att flera ägg börjar mogna. Mm. Men sen är det liksom ett ägg i regel som vinner och som det blir en ägglossning av. Då. Mm. Men vid PCOS så är det liksom flera ägg då som är halvmogna som håller på att ägglossa fast de kommer liksom inte riktigt fram. Och Det har väldigt ofta att göra med en insulinresistans och alltså att man har en blodsockerobalans. Mm. Så att, det är ju en typ av välfärdssjukdom faktiskt. Är det vanligt menar du? Ja, det är nog ganska vanligt. Jag har inga siffror på det, men det är vanligt. Hur ja, vet jag att jag har PCOS? Det klassiska är ju att du har oregelbunden mens, därför att du får liksom inte ägglossning så lätt. Då. Mm. Du kanske får ägglossning någon gång ibland, men inte varje månad. Mm. Andra typiska drag det kan vara att du har till exempel akne, ökad behåring på kroppen och ansiktet. Vissa har ju övervikt också, då, men det är ju inte alla som har det. Mm. Men just att man får liksom akne och ökad alltså behåring och så, det har att göra med att man ofta har ökad mängd androgener mm. i kroppen. Androgener okay. är alltså till exempel testosteron. Mm. Och vi kvinnor vi ska ju ha en viss mängd testosteron då, men mm. inte för mycket. Så att när liksom äggen i äggstockarna håller på och mognar, mm. då bildas det först androgener. Men sen så liksom ombildas de till östrogen. Men när man har PCOS så kommer liksom den här omvandlingen eh, till östrogen vara mm. eh, lite nedsatt. Så att du får mycket andra gener, men för lite östrogen för att kunna ägglossa. Mm. Du behöver liksom ha en peak i östrogenet mm. eh, för att kunna få till en ägglossning. Kan man göra någonting själv då för att komma till bukt med det här? Ja, det kan man verkligen göra. Där är det ju verkligen viktigt att man ser över sin kost också. Att man drar ner på socker och snabba kolhydrater. Då. Just att man ser till att man får en bra blodsockerbalans. Okay. För har du hela tiden högt blodsocker, då ökar ju insulin. Mm. och Det kan ju med tiden då leda till den här insulinresistansen mm. som ofta är grundorsaken till PCOS. Så det är liksom inget fel på äggstockarna utan, i sig utan mm. det är ju fel på alltså insulinresistans och blodsockerbalansen och så. så att Dra ner på socker, snabba kolhydrater, ät mer fibrer mm. eh, som stabiliserar blodsockret, mm. proteiner och bra fetter. Mm. Och sen finns det vissa tillskott som är extra bra vid PCOS, som till exempel krom. För krom är jättebra för att öka liksom cellernas känslighet för insulin. Mm. Så det är bra mot insulinresistens. Mm. Även magnesium är viktigt här mm. för blodsockerbalansen. Och Det är ganska vanliga liksom symptom du lite säger ändå. Så där. Jag tänker så här, det är ju ganska vanligt just runt mens och sådär att få det här typiska sockersuget. Men du likställer inte det med PCOS, utan det kanske finns någon normalitet i det, eller? Ja, alltså man behöver absolut inte ha PCOS för att äh, ha satsug innan mm. mens. Liksom. Um, utan PCOS är ju oftast, alltså, du, du ser ju PCOS också om du går till gynekologen så kan ju hon se det. om mm. du har liksom mm. För det blir som ett pärlband av de här halvmogna äggen nämligen i äggstockarna. Så den är ganska enkel att diagnostisera? Ja och sen om du har oregelbunden mens liksom, mm. så kan det ju vara det. Mm. Tack Maja. Det finns mycket inom kvinnohälsa att ta upp. Många intressanta ämnen. Här har vi pratat om tre stycken olika diagnoser. Besvärliga på sitt sätt. Vad är ditt bästa hälsotips just nu? Oj, alltså just nu. Jag är väldigt mån av min sömn just nu. Mm. Faktiskt. Mm. Och just det här att liksom stressa ner och lyssna på kroppen. Och, ja, stressa ner och sova mycket, återhämtning och sådär. Det är jag väldigt inne på just nu. Har du något specifikt tips just runt sömnen? För det tror jag många har problem med. Ja, för mig hjälper det att lägga mig alltså ganska tidigt, kanske vid halv tio på kvällen mm. och lyssna på ledd meditation. Det har mm. hjälpt mig väldigt mycket. Mm. Tack för det, Maja. Tack så mycket. Och eh, vi säger tack för oss. Det här programmet görs på Beppo. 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 Beppo.